Lektion 1. Fashion forward. Har du sett de senaste trenderna inom streetstil? Ja, det har jag. Det verkar som att alla håller på att bli modebloggare nu för tiden. Rätt. Jag känner likadant. Street style är så unik och uttrycksfull. Absolut. Det är fascinerande hur människor blandar olika stilar för att skapa något nytt. Jag älskar hur det speglar individuella personligheter. Vilken är din favorit street style look? Jag beundrar verkligen överdimensionerade jackor i kombination med chica accessoarer. De gör ett sådant uttalande. Det är ett utmärkt val. Allt handlar om självförtroende, eller hur? Definitivt. Och det bästa är att vem som helst kan klara det med rätt attityd. Det är inspirerande att se hur moden kan ge människor möjlighet att uttrycka sig. Lektion 2. Ta itu med bekymmer. Jag är öppen för att ta upp dina problem. Vad oroar dig specifikt? Jag har känt mig orolig inför den kommande presentationen. Det är förståeligt. Presentationer kan vara nervkittlande. Ja, speciellt när man vill göra ett gott intryck. Har du tränat på ditt tal? Lite, men jag känner mig fortfarande oförberedd. Kanske kan vi gå igenom det tillsammans. Det skulle verkligen hjälpa. Jag skulle uppskatta lite feedback. Naturligtvis. Vi kan göra det till en rolig repetition. Lektion 3. Inbjudan till födelsedagsfest. Titta, jag har blivit inbjuden till en födelsedagsfest. Vill du följa med mig? Det låter kul. Vem är värd för festen? Det är en vän från jobbet. Han ordnar alltid fantastiska fester. Jag har hört bra saker om dem. Vad är temat i år? Det kommer att bli en avslappnad träff med lekar och mat. Det låter perfekt. Jag älskar vardagliga fester. Jag också. Det är ett bra sätt att varva ner och träffa nya människor. Planerar du att ta med en present? Jag funderade på att ge honom något personligt, som en egen mugg. Lektion 4. Materialens ursprung. Det är intressant hur vissa material inte kommer från deras kungarike. Rätt. Till exempel finns många metaller i bergsfloder. Ja, och sedan förs de till fabriker för raffinering och metallbearbetning. Det är fantastiskt hur naturen ger oss resurser. Absolut. Det gör att du uppskattar hantverket. Jag håller med. Varje del har en historia bakom sig. Har du någonsin tänkt på hur mycket vi litar på dessa material? Hela tiden. Det är viktigt för så många branscher. Ja, och det är viktigt att använda dem på ett hållbart sätt. Lektion 5. Historisk kontext. Många människor internerades och fängslades under den tiden. Ja, och det påverkade inte bara individer utan även deras familjer. Du vet detta bättre än jag. Jag fick en detaljerad rapport om det.
Det är hjärtskärande att tänka på dessa upplevelser. Det är det verkligen. Historien har ett sätt att upprepa sig om vi inte är försiktiga. Exakt. Vi måste lära av det förflutna för att skapa en bättre framtid. Vad tror du kan göras för att öka medvetenheten? Utbildning är nyckeln. Vi borde dela dessa berättelser mer allmänt. Jag håller med. Det är viktigt att hålla samtalet igång. Lektion 6. Kontrasterande idéer. Det är intressant hur en fjäder är lätt, men en elefant är tung. Ja. Det är en perfekt analogi för kontrasterande idéer. Exakt. Socker är sött, men en citron är surt. Dessa kontraster kan lära oss mycket om balans i livet. Absolut. Allt handlar om att uppskatta olikheter. Och förstå att båda sidor har sitt eget värde. Exakt. Livet är en blandning av söta och sura stunder. Det är det som gör våra erfarenheter rikare och mer komplexa. Ja. Att ta till sig dessa kontraster kan leda till personlig tillväxt. Lektion 7. Överlappande arbetstimmar. Jag tror att vi har etablerat en del överlappande arbetstider. Ja, det har varit till stor hjälp för samarbetet. Det gör att vi kan kommunicera i realtid, vilket är viktigt. Definitivt. Det gör projektuppdateringar så mycket enklare. Jag håller med. Dessutom kan vi brainstorma idéer tillsammans på ett effektivt sätt. Exakt. Det främjar kreativitet och lagarbete. Har du märkt en förbättring av vår produktivitet? Absolut. Jag känner att vi får mer gjort. Det är fantastiskt att se hur effektiv kommunikation kan förbättra vårt arbete. Lektion 8. Lokalt kök. Vi är inte säkra på vad vi ska beställa från menyn. Jag vet. Det är alltid ett svårt beslut på nya platser. Jag hörde att specialiteten är den lokala rätten. Det var vad servitören rekommenderade, eller hur? Ja, han verkade verkligen entusiastisk över det. Vi kanske borde ge det ett försök. Jag tycker att det är en bra idé. Det är det bästa sättet att uppleva kulturen. Dessutom är det alltid kul att testa något nytt. Exakt. Låt oss beställa den och se hur den smakar. Lektion 9. Sportsystem. Det verkar som om landet är översvämmat av sitt professionella sportsystem. Ja, det är fascinerande hur sport kan förena människor. Men det väcker också frågor om prioriteringar, eller hur? Absolut. Av en eller annan anledning har USA valt ett annat tillvägagångssätt. Rätt. Det är en unik modell jämfört med andra länder. Jag undrar hur det påverkar idrottarna och deras utveckling. Det påverkar definitivt deras möjligheter och stödsystem. Det är intressant att analysera för- och nackdelarna med ett sådant system.
Ja, och det väcker många diskussioner om idrottskultur. Lektion 10. Delad framgång. Det verkar som att Gilbert trodde att Sullivan fick det mesta av äran för sina operetter. Ja, det är ett vanligt problem i samarbeten, eller hur? Absolut. Det kan vara frustrerande när bidrag inte uppmärksammas lika. Jag undrar hur Gilbert kände om det. Påverkade det deras partnerskap? Det gjorde det troligen. Kreativa skillnader kan leda till spänningar. Rätt. Det är viktigt att kommunicera öppet i sådana situationer. Tror du att deras verk skulle ha varit annorlunda om de hade en bättre förståelse? Definitivt. Samarbete bygger på ömsesidig respekt och erkännande. Det är fascinerande hur dynamik kan forma konstnärliga skapelser. Lektion 11. Smart shopping. Jag har handlat online för att få ett bättre pris. Det är ett smart drag. Online shopping kan spara mycket pengar. Exakt. Så, vilken tid planerar du att börja handla? Jag brukar hellre handla på kvällen när jag har mer tid. Det är vettigt. Det är trevligt att surfa utan distraktioner. Dessutom kan jag enkelt jämföra priser utan att känna mig stressad. Absolut. Har du hittat några bra erbjudanden nyligen? Ja, jag hittade ett par fantastiska skor till rabatterat pris. Det är häftigt. Jag älskar när du upptäcker oväntade besparingar. Lektion 12. Utforska stigar. Jag hörde talas om en vacker stig som heter Pine Valley. Åh, det har jag hört talas om. Är det inte lite utmanande? Ja, det är det. Men utsikten är tänkt att vara hisnande. Det låter värt det. Ibland leder de tuffaste stigarna till de bästa sevärdheterna. Exakt. Gillar du att vandra på utmanande stigar? Det gör jag. Det ger en känsla av prestation när man når toppen. Jag håller med. Dessutom är det ett bra sätt att få kontakt med naturen. Absolut. Har du varit på några utmanande vandringar nyligen? Inte på sistone, men jag skulle älska att ta itu med Pine Valley den här säsongen. Lektion 13. Ta itu med missbruk. Vi måste prata om psykiskt beroende av alkohol. Ja, det är ett allvarligt problem som många människor står inför. Detta problem kan få fruktansvärda konsekvenser för en persons hälsa. Absolut. Det kan påverka alla aspekter av deras liv. Jag tror att det är viktigt att öka medvetenheten om det. Ja, att förstå tecknen kan hjälpa människor att söka hjälp tidigare. Vad tycker du är effektiva sätt att stödja någon som kämpar? Uppmuntran och tillhandahållande av resurser kan göra stor skillnad. Definitivt. Det handlar om att bygga ett stödsystem för återhämtning. Lektion 14. Göra sås. Gjorde du såsen till middag? Ja, jag använde en blandning av tomatsås och malda kryddor.
Det låter läckert. Vilken typ av kryddor tillsatte du? Jag tillsatte vitlök, basilika och en nypa chiliflakes för lite värme. Det låter smakfullt. Har du en hemlig ingrediens? Jo, jag gillar att tillsätta lite socker för att balansera syran. Det är ett bra tips. Allt handlar om att hitta rätt balans, eller hur? Exakt. Matlagning är som en konst. Varje liten detalj spelar roll. Jag kan inte vänta med att smaka på din skapelse. Lektion 15. Transferservice. Faller skytteln vid båda terminalerna? Ja, den stannar vid både inrikes- och utrikesterminalerna. Det är bekvämt. Det gör resandet mycket lättare. Absolut. Ingen vill gå långt med tungt bagage. Rätt. Hur ofta går skytteln? Den går var 15:e minut, vilket är ganska bra. Det är betryggande. Jag hatar att vänta på transport. Jag också. Det är bra att ha ett pålitligt alternativ. Jag kommer definitivt att överväga att ta pendeln nästa gång jag reser. Lektion 16. Ungdomskultur. Människor i ungdomskulturen tar ofta sina exempel från andra. Ja, det är fascinerande hur trender sprids i sociala kretsar. Absolut. Unga människor påverkas så mycket av sina kamrater. Det kan vara både positivt och negativt, beroende på exemplet. Rätt. Det är viktigt att främja positiva förebilder. Ja, och uppmuntra individualitet också. Hur tror du att sociala medier påverkar detta? Det förstärker trender snabbt, vilket kan vara överväldigande. Definitivt. Det är ett tveeggat svärd för ungdomar idag. Lektion 17. Yellowstone Canyon. Har du hört talas om kanjonens väggar som gav Yellowstone sitt namn? Ja, de är fantastiska. Geologin där är fascinerande. Området har många vattenfall, inklusive ett som är 308 fot högt. Det låter otroligt. Jag skulle gärna se det personligen. Det är otroligt hur naturen skapar sådan skönhet. Absolut. Gillar du att utforska nationalparker? Det gör jag. Varje park har sina egna unika egenskaper och charm. Ja, och de erbjuder så fantastiska möjligheter för vandring och fotografering. Jag kan inte vänta med att planera en resa till Yellowstone någon dag. Lektion 18. Teknikens inverkan. Det är galet att tänka på hur mycket teknik har format våra sociala interaktioner. Ja, det har förändrat vårt sätt att kommunicera helt. Absolut. Människor är mer uppkopplade än någonsin, men känner sig ibland isolerade. Rätt. Det är en paradox i det moderna livet. Hur tror du att vi kan balansera teknik och personliga kontakter? Att sätta gränser för skärmtid kan hjälpa oss att fokusera på verkliga interaktioner.
Jag håller med. Det är viktigt att vara närvarande i nuet. Ja, och att vårda relationer bortom digitala skärmar. Låt oss ingå en pakt om att ha fler samtal ansikte mot ansikte. Lektion 19. Daglig pendling. Jag åker skolbuss till skolan varje dag. Det är trevligt. Det måste vara ett roligt sätt att börja dagen på. Ja, det är det. Jag gillar att chatta med mina vänner under resan. Det låter bra. Hur är det med din syster? Hon jobbar i en annan stad, så hon kör till jobbet. Det måste vara annorlunda för henne utan bussupplevelsen. Ja, hon har en längre pendling, men hon trivs med sitt jobb. Det är bra att höra. Allt handlar om att hitta rätt balans. Exakt. Varje pendling har sina egna förmåner och utmaningar. Lektion 20. Energinivåer. Jag har märkt skillnad i hur du mår på sistone. Definitivt. Jag har mer energi och känner mig mer motiverad. Det är fantastiskt. Vad tror du orsakade förändringen? Jag har fokuserat mer på min kost och träning. Det är häftigt. En hälsosam livsstil kan göra en sådan skillnad. Ja, det har det. Jag känner mig mer produktiv och positiv överlag. Det är inspirerande att se ditt engagemang lönar sig. Tack. Jag hoppas att det uppmuntrar andra att göra liknande förändringar. Absolut. Allt handlar om att ta små steg mot bättre hälsa. Lektion 21. Historietexter. Jag hittade precis några amerikanska historietexter i utmärkt skick. Det låter spännande. Vad är det för texter? De täcker olika aspekter av amerikansk historia, från revolutionen till medborgarrättsrörelsen. UAU. Det är ett omfattande utbud. Har du en komplett lista över texterna? Ja, det gör jag. Om någon är intresserad kan de ringa Marie på det nummer jag har. Det är en stor resurs. Historiska texter kan verkligen hjälpa oss att förstå det förflutna bättre. Absolut. Det är viktigt att lära av historien, tycker du inte? Ja, och att ha pålitliga källor gör det ännu bättre. Exakt. Jag kommer definitivt att dela detta med mina vänner. Lektion 22. Restaurangrekommendationer. Absolut. Jag ska göra en lista över rekommenderade restauranger i området. Det skulle vara så hjälpsamt. Jag letar alltid efter nya ställen att prova. Stor. Vilken typ av mat gillar du mest? Jag älskar italiensk mat, speciellt pasta och pizza. Perfekt. Det finns en fantastisk italiensk restaurang i centrum. Jag har hört talas om det. Vad är deras specialitet? Deras lasagne är otrolig och tiramisu är ett måste prova. Det låter läckert. Jag kan inte vänta med att kolla upp det. Jag lägger till den i listan tillsammans med några andra favoriter. Lektion 23.
betalningsschema. Betalningsschemat är inställt på varannan vecka. Det låter rättvist. Det hjälper med budgetering, eller hur? Ja, det gör det definitivt. Låt oss nu diskutera detaljerna, eller hur? Absolut. Vilka är de viktigaste detaljerna vi behöver täcka? Vi bör prata om startdatum och eventuella bonusar. Bra idé. Att veta när den första betalningen ska betalas är avgörande. Exakt. Jag vill se till att allt är klart för oss båda. Ja, transparens är viktigt i alla avtal. Håller med. Låt oss slutföra allt så att vi kan gå vidare smidigt. Lektion 24. Projektplaner. Har du övervägt några specifika steg för att nå dina mål? Absolut. Jag planerar att driva ett projekt som fokuserar på samhällstjänst. Det låter beundransvärt. Vad har du i åtanke? Jag vill anordna ett lokalt städevenemang. Vilken bra idé. Det kan verkligen föra samman samhället. Exakt. Dessutom ökar det medvetenheten om miljöfrågor. Har du funderat på hur du ska marknadsföra det? Ja, jag planerar att använda sociala medier och lokala flygblad. Det är en gedigen plan. Låt mig veta om du behöver hjälp. Lektion 25. Strandsemester. Hej. Har du någonsin varit på strandsemester? Ja, jag älskar stranden. Det är en av mina favoritplatser att koppla av. Det är häftigt. Vart åkte du på din senaste strandresa? Jag besökte en kuststad med vackra sandstränder. Det låter härligt. Vilka aktiviteter gillade du där? Jag tillbringade mycket tid med att bada och sola. Det är de bästa strandaktiviteterna. Provade du någon lokal mat? Ja, skaldjuren var fantastisk. Fräscht och gott. Jag kan tänka mig. Strandsemester är alltid så uppfriskande. Lektion 26. Konditionsträning. Jag brukar hålla mig till konditionsträning som löpning och cykling. Det är jättebra. Konditionsträning är viktigt för att upprätthålla en god hälsa. Absolut. Det hjälper till att förbättra uthålligheten och håller hjärtat starkt. Har du något favoritställe att springa eller cykla på? Jag älskar att springa i parken. Det är så uppfriskande. Parker är perfekta för det. Jag tycker om att cykla längs vattnet. Det låter vackert. Utsikten måste vara fantastisk. Det är det verkligen. Dessutom gör det träningen roligare. Exakt. Allt handlar om att hitta aktiviteter du älskar. Lektion 27. Montreal. I provinsen Quebec finns också staden Montreal. Ja. Det är en så levande stad med en rik kultur.
Av alla fransktalande städer i Nordamerika är det verkligen unikt. Jag älskar hur den blandar europeisk charm med modernt liv. Exakt. Festivalerna och konstscenerna är otroliga där. Och matscenen är fantastisk. Har du testat poutine? Ja, det är läckert. Ett måste prova för alla som besöker. Absolut. Montreal har så mycket att erbjuda. Jag kan inte vänta med att besöka igen och utforska mer. Lektion 28. Att hålla föremål säkra. Det är viktigt att hålla dina föremål säkra, särskilt de värdefulla. Jag håller helt med. Hur förvarar du din? Jag förvarar dem i en stadig låda och håller den låst. Det låter som en smart idé. Har du någon speciell plats för det? Ja, jag förvarar den i en garderob där den är utom synhåll. Det är jättebra. Det är viktigt att skydda våra tillhörigheter från skada eller stöld. Exakt. Jag gör också en inventeringslista över vad som finns inuti. Det är väldigt organiserat. Det måste hjälpa dig att hålla reda på allt. Definitivt. Det ger mig sinnesfrid att veta att allt är säkert. Lektion 29. Resplaner. Det låter härligt. Har du några specifika platser i åtanke? Ja, jag funderade på att besöka stranden och några närliggande berg. Det låter som vackra platser att utforska. Jag håller med. Jag älskar hur varierande landskapet kan vara. Kommer du att vandra i bergen? Absolut. Vandring är en av mina favoritaktiviteter. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen. Har du en favoritbana? Ja, det finns ett spår som leder till ett fantastiskt vattenfall. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna se den någon dag. Lektion 30. Lokala marknader. För vår resplan kan vi också utforska de lokala marknaderna för färsk fisk och skaldjur. Det låter spännande. Jag älskar att prova färsk, lokal mat. Exakt. Det är ett bra sätt att uppleva kulturen. Vet du några specifika marknader vi bör besöka? Ja, det finns en känd stadskärna som är känd för sin variation. Perfekt. Jag skulle gärna prova några nya rätter. Jag är säker på att vi kommer att hitta några fantastiska alternativ där. Och det är alltid roligt att interagera med lokala försäljare. Absolut. De har ofta de bästa rekommendationerna. Lektion 31. Bröllopskläder. Kan du hjälpa mig att välja en outfit? Jag har ett bröllop att gå på. Naturligtvis. Vilken stil har du i åtanke? Jag tänker formellt, men jag vill sticka ut lite. Det är en bra idé. En snygg kostym med lite färg skulle kunna fungera bra. Det gillar jag. Kanske en ljus slips eller pocket square. Ja, precis. Det kommer att lägga en fin touch till din look.
Tycker du att jag ska gå för en klassisk svart kostym eller något annat? En marin kostym kan vara ett snyggt alternativ till svart. Bra poäng. Det ska jag definitivt överväga. Lektion 32. Finansiella aspekter. Vi måste diskutera de ekonomiska aspekterna av affären. Ja, det är avgörande. Vad tycker du att vi ska fokusera på först? Ja, vi måste definitivt komma överens om prissättning och betalningsvillkor. Absolut. Tydliga termer hjälper till att undvika missförstånd senare. Rätt. Hur ofta tycker du att betalningar ska göras? Jag tror att ett schema varannan vecka skulle fungera bra för oss. Det låter rättvist. Låt oss se till att allt är dokumenterat. Ja, att ha allt skriftligt är viktigt för tydlighet. Håller med. Låt oss skriva ett kontrakt snart. Lektion 33. Sinnen i naturen. De var här först, och ljuden, dofterna och sevärdheterna är förfängslande. Jag vet. Naturen har ett sätt att överväldiga våra sinnen. Absolut. Det är som att vara i en annan värld. Ja, och det får dig att uppskatta skönheten omkring dig. Har du någonsin känt dig helt fridfull i naturen? Definitivt. Det är något lugnande med att vara utomhus. Jag håller med. Det är en fantastisk flykt från vardagens stress. Exakt. Vi borde planera fler utomhusäventyr tillsammans. Det låter som en underbar idé. Lektion 34. Sommarturism. Sommartid är den tid då de flesta turister besöker här. Ja, det är fantastiskt att se så många människor njuta av området. Absolut. Atmosfären känns så livlig och levande. Jag älskar hur parkerna och stränderna blir levande under den här säsongen. Rätt. Det är det perfekta tillfället för utomhusaktiviteter. Har du märkt några favoritställen som turister strömmar till? Definitivt. Vattnet är alltid packat med familjer och vänner. Och de lokala marknaderna myllrar av besökare också. Ja, det är ett bra tillfälle att marknadsföra lokala företag också. Lektion 35. Att hantera avslag. Hur klarar du av avslag? Jag påminner mig själv om mina styrkor och fortsätter att gå framåt. Det är en bra strategi. Att fokusera på det positiva kan verkligen hjälpa. Ja, det är viktigt att vara motståndskraftig. Har du hittat några specifika tekniker som fungerar för dig? Jag pratar ofta med vänner för stöd och uppmuntran. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att omge sig med positivitet är nyckeln. Absolut. Det hjälper mig att återfå mitt självförtroende. Jag beundrar din syn. Det är inspirerande att se hur du hanterar utmaningar.